Nej, men jag kände väl att jag ville vara med och utveckla det gröna i städerna. Våra städer växer. Vi kommer mer och mer människor som kommer att flytta in. Och städerna kommer att behöva både förbättras och växa ofantligt mycket de närmaste 50 åren. Och jag ville vara med i den processen. Och framförallt då med det gröna. Vi kommer att behöva bygga nya parker, nya skolgårdar, nya cykelvägar, alléer. Allt som finns i en stad, och då måste vi vara med. Eller dela upp landskapsingenjörer i tre olika färger. Man brukar säga det gröna, det blåa och det gråa. Det gröna som är växtligheten. Det blåa som är vatten, dagvatten. Och det gråa som är material. Alla material som finns i städerna. Som alla material som finns i skolgården. Eller det som vi går på. Utbildningen är väldigt spännande på det viset att det är liksom en blandning mellan det teoretiska, det praktiska, det tekniska och det estetiska. Det här är något viktigt, att det här är liksom, det här är vår framtid. Vi som ingenjörer och landskapsingenjörer ska kunna lösa de problemen som uppstår.